Okej, bilden där säger, finns Albin som säger, boken är ett rött block. Boken är ett prisma, säger Mehmet. Och Lina säger, boken är en kub. Vem eller vilka har rätt? Så kan vi säga här. En prisma kan vara sned, men den som är viktigt är att med prisma är att den här, orient på den här är samma sak som orient på där uppe. Eller om du lägger den ner, orient på den här framsidan är exakt samma som den där orient på basytan då. Då Alvin har rätt. Nej, Mehmet. Oh. Mehmet har rätt också. Vi skriver ju Mehmet då. Och i det här men om prisma har blivit rakt 90 grader allihopa så blev det rätt block. Så Albin också har rätt. Så det är Albin, inte Albin, Albin och Mehmet har rätt. Hur stor är bokens volym? Så har vi volym på en prisma eller vad heter det nu då? Rätt block är ju basens yta multiplicerat med höjden. Och basens yta i den här gången är rektangel, så har vi 19,5 multiplicerat med 1,5. Och sen höjden är 26,5. Och då är det kubikcentimeter. Vi skulle avrunda den i tiotal. Så har vi 19,5. Multiplicera med 1,5. Multiplicera med 26,5. Då är det cirka. Nej, det är inte cirka. Det är exakt samma. 7,5,125. Och då är det svaret då här. Om vi ska avrunda till tiotal. Det är 780 kubikcentimeter. C. Hur stor är begränsningsarean avrundat till hundratal kvadratcentimeter? Så begränsningsarea är lika med. Det finns två fram och baksidan, så två stycken på alla om man säger så. Ner och uppåt och sen sidan och vänstersidan och högersidan då. Så. Om jag skulle sätta två framför parentesen, då har jag 19,5 multiplicerat med 1,5. Addera med 19,5 multiplicerat med 26,5. Addera med framsidan och då. Nej, inte framsidan. Sida, högersida och vänstersida. 1,5 multiplicerat med 26,5. Så om vi multiplicerar den så får vi 2 och sen skriver vi parentes 19,5 multiplicerat med 1,5 plus 19,5 multiplicerat med 26,5 addera med 1,5 multiplicerat med 26,5. Då får vi 1171,5 och det är ju area vi pratar om, så det är kvadratcentimeter. Så vi skulle avrunda till hundratal, så det är 1200 kubikcentimeter. Hur stor är begränsningsarean uttryckt i kubikdecimeter? Och det skriver jag här nere. Jag går upp lite så. Då har jag D nu då. D.
Då har vi 1200. Det är inte kubik, det är ju kvadrat, jag är säker. Kvadrat det där, låt. Jag har kopierat fel. 1200 kvadratcentimeter är lika med kvadratdecimeter. Kom ihåg att det är tio centimeter multiplicerar med 10 centimeter är samma sak som en decimeter multiplicerar med en decimeter. Så det är 100 kvadratcentimeter är lika med en kvadratdecimeter. Så om vi dividerar 1200 med 100 så får vi 12 kvadratdecimeter.